Glada miner i vinnartribunen, precis som det ska vara när man vinner travlopp. 8 Frisco Flame och Stella Lundqvist visar sig bara vara helt enkelt bäst. Stort grattis. Tack så jättemycket. Varv är kvar. Åke Svanstedt i ledningen, du på utsidan. Känner du då att det här kan gå vägen? Ja, jag visste ju att jag hade en bra häst, men det är aldrig roligt att sitta utanför Svanstedt. Det vet man ju. Hur gick taktiken på bort och långsidan? Nej, det var väl bara försöka höja tempot lite, för att jag vet att han är väldigt stark och inte bjuda in dem på speed riktigt. Upploppet ner så ser det ut som att du verkligen tror på din häst, för du sitter stort sett blickstilla. Ja, jag känner mig ganska säker in på upploppet. Kruxet är väl sista sväng, om man skulle hitta på någon boost där borta. Så släppte du av han 20-30 meter från mål och då bara gick han förbi. Ja, det underlättar att köra såna här hästar. Och högernäven i vädret kort efter mål. En seger som värmer lite extra, eller? Ja, det är ju första för året, så det är klart att den sitter ju skönt. Det har inte varit någon riktigt stolpe in här nu i början av året. Men kan jag hoppas att det lossnar nu. Främsta egenskapen på den här hästen? Ja, han är görstark. Främsta egenskapen som Stellan Lundqvist har som kusk och tränare? Ja, att jag är lugn vill jag framhäva väldigt. Och kanske har tid att vänta ut hästarna lite. Det är ju en egenskap som inte är så tokig. Nej, jag hoppas den funkar. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Stellan Lundqvist som är relativt en ny tränare här på Färjestad Travet. Och nu kanske det är...